Rugga Lights Festival. I år så ska jag dit. Varje år sedan 2017 så har den finska skidorten Rugga anordnat Polar Night Light Festival. De fyller backarna med lampor i färger och mönster och det är ljus överallt. Och ja, ni ser själva, det ser hur magiskt ut som helst. Och som sagt, i år är det äntligen min tur att fara dit. Så det är väl bara att börja packa. Jag har nog fasen det mesta förutom käk, men det får bli morgondagens bekymmer. Ja, det har varit inte riktigt något bra slut där, men i alla fall, grym hej, grym cool med lampor, det var häftigt, det var grym bra stämning, för dit ni kan, 10/10, rekommenderar. Kul att ni kikar hela vägen till slutet i alla fall, så kör vi outro nu.